tiden 53.67. Nästa startande ska vara startnummer 72, Annette Karlqvist från Ådalens BK tillsammans med Esmo en Köpenbo. Och jag ber sen då att startnummer 73, startnummer 7, startnummer 0A och startnummer 6 gör sig beredda. Nu är det Anette och Esmo som gör barnen här tillsammans. Jag gör det också med